Rackarkar.se här på Dreamhack. Har träffat svenska damlandslaget. Ninsan, läget? Bra. Miranda? Skitbra. Insane. Perfekt. Perfekt. Ni har spelat eran match mot polskorna. Hur gick den? Det gick jättebra. Det var rätt lätt match, men det var kul att spela ändå. Det var en gruppspelsmatch. Hur känns det att köra en gruppspelsmatch på LAN? Ja, alltså det är alltid kul att möta tjejer, så jag klagar inte på det. Hur har det gått tidigare i era gruppspelsmatcher? Hur många har ni spelat och har ni vunnit alla? Vi spelar fem matcher. Ja, fem har vunnit alla. Ja. Har vi gjort. Har du varit in-game leader någon match eller är det Ipsa som tar det helt och hållet? Ipsa. Hur känns det? Det är svårt att hålla käft. Annars, men det går bra. Skitduktig. Om jag titulerar dig fröken Unfinish, är det okej? Okay? Du får göra det om du. När drog ni igång egentligen med Unfinish? 2006. 2006? Mm. Augusti. Still going strong? Ja, tycker jag. Men inte på plats och lirar? Nej. Hur kommer det sig? Jag hade inte möjlighet. Jobb är i vägen. Jobb är i vägen. Om vi återgår till ENC. Ni vann. Svenska landslaget vann förra året. Du var inte med då kanske? Han var det något förra året? Det vet jag inte. Det var inte det? Jag tror inte det. Skitsamma, men det kommer kanske vara på Gamescom kan man tänka sig i augusti månad. Hur känns det för finalen ifall ni tar det dit? Vi är väl klara. Ja, nu är vi klara. Så det känns bra för att jag tror vi har en ganska stark chans att vinna. Jag tror det är fyra lag som går vidare och vi spelar vid Tyskland. Det är väl ett lag? Ja, ett lag i varje grupp. Ja. Så är det finalerna i Tyskland. Utöver er fem som är på plats, är det någon mer som ingår i landslaget och har spelat några matcher? Hur mycket har ni prackat inför det här, inför varje match? Kör ni någon prack överhuvudtaget? Nej, nästan inte någonting alls, nej. Vi bara spelar. Men Fnatic, hur mycket prackar ni i veckan? Ja, vi prackar väl rätt mycket. Söndag till torsdag. Och vad är prackmotståndet som gäller då? Det är mot killar bara. Mixar då, eller nej, turneringar? Eller? Det är mot lag, så vi är förberedda. PCV-format? Ja. Och hur packar Unfinish? På samma sätt. Lika mycket? Ja, vi har kört. Nu har det varit stenhårt. Nu kommer det tyvärr en vecka som inte är någon spel inför ESVC här. Tösen här har kvällsjobb. Hur viktigt är ESVC för sig gaming att det är tillbaka? Det är nog väldigt viktigt. Jag tror att det är det man kämpar för under hela året. Tror du på att eventet blir av? Ja, det tror jag. Va? Hoppas i alla fall. Ja, jag hoppas det. Vad siktar du på plats, Unfinish, på ESVC, CS Female? Alltså, det är så svårt att säga. Vi siktar väl på en topp 4, men det är svårt att säga. För vi som sagt, vi prackar bara varannan vecka. Så det är ganska mycket tid som går till spillo, men det får bli vad det blir. Men vi siktar på topp 4. Vilka andra lag förutom Fnatic är som är konkurrenter? Kanske SK Gaming? SK Gaming. Sen Maus kan väl vara ganska bra. Ibland, inte ibland. Men det är väl de två som är... Spanska lag heter det. Och sen... Vilket spanska lag? Men Bad Girls heter det. Och sen... Millennium. Ja. Nej, inte Millennium. Franska tjejerna. Nej. Kina. I Honor. Vad heter det? I Honor. De är bra. Du var iväg i Ukraina och körde Arbalet Female, eller jag kommer inte ihåg vad kuppen exakt hette. Ja. Ni mötte SK i final. Kan tänka mig en match som ni ändå såg fram emot väldigt mycket, ja. Men åkte på stryk. Det var inte stryk, det var väldigt, väldigt jämnt. Och Kemap, sen var det övertid kanske tre gånger tror jag. Så... Mer, det var väl fem? Ja, fem gånger kanske var det övertid på tredje mappen. Och så vann de en röda dag och så kom två. Är det en av de värsta torsken du har varit med om? Ja, jag smått emot SK Gaming. Vi ville ju verkligen vinna, men det var tråkigt. Vi tar väl dem på ESVC, hoppas vi. Trots den förlusten, hur var det där borta i Ukraina? Hur var själva eventet? Nej, jag tyckte de hade skett jättebra. Det var en kul turnering, absolut. Inga problem. Ja, jag tänker vi rundar av här. Har vi några sista ord? Ses i Tyskland, va? Paris, Tyskland. Paris och Tyskland. Vi kör internationellt här. Ja.